Hejsan och välkomna till Mästerverkstan. Idag är vi i huset och jag tänkte ta tag i det här med nätverksbiten. Vi har precis fått fibern installerad så att jag har rensat ur den stökiga medialådan eller mediaboxen. De har fått sätta in fibertolken och då utgår vi från ingenting nu. Vi har ju som sagt nätverksuttag i alla olika rum och jag kommer använda och jobba med dem på lite olika sätt. Routern kommer hamna kanske på en ologisk plats, men jag tycker att det är logiskt. Så häng med och kika hur jag nu kopplar ihop mitt nätverk i det här huset. Här har vi en klassisk Telia-router. Rent skräp, men nu är det den här jag har. Och vi utgår ifrån den, så fibern ska ju alltså komma in i WAN-porten här. Däremot så kommer inte jag placera just routern i mediaskåpet, utan den kommer hamna i en tv-möbel för att sedan gå tillbaka till mediaskåpet där jag möter upp med en switch. Så för att göra det här lite lätt förklarat så är det ju då en vanlig nätverkskabel ifrån inkommande fiber. Se till att det är CAT 6. Försök att hålla er till den standarden så får ni bra hastighet. In med den i WAN-porten på eran router. Och sen är det fritt att använda de här fyra övriga portarna till vad man vill. Fyra portar kommer ju inte jag långt på. Den här sänder dock ut Wi-Fi, både 5 och 2,4 GHz frekvens. Så lite där av anledningen till att jag placerar den här i ett av vardagsrummen är ju då för att kunna dels få bra spridning i det rummet och rummen som ligger intill de rummen. Men även då för att kunna koppla in tv och Apple TV och lite sådana lådor som man har till tvn idag. För att avlasta Wi-Fi så kör jag gärna trådat där. Så jag kommer alltså koppla in inkommande fiber i en port i mediaskåpet som går till vardagsrummet som jag sedan ansluter in i routern. Sen kommer jag använda port nummer 2 i samma uttag för att sedan skicka tillbaka en nätverkskabel till en switch, en helt vanlig switch som gör då att jag får flera uttag att gå vidare med till de olika rummen. Så hittills kommer det se ut så här. Och det är ju routern som håller reda på enheterna i nätverket. En switch, då får du bara fler uttag att bygga dig vidare på. Så det är bra att känna till att de här är olika funktioner. Just den här switchen är bara en enkel vanlig switch. Det är inga PoE-utgångar och det är bara en simpel, vanlig, enkel switch. Så här långt är ni med, va? Fiber in. Den tar hand och delar ut bandbredden. Sänder även ut Wi-Fi från routern vidare till switchen som sitter i mediaskåpet. Och här då kan man bygga vidare samtidigt som jag kan koppla in alla tv-boxar och olika saker som jag vill ha här. Där den här kommer stå i det här vardagsrummet. Sen ska vi gå vidare med att få Wi-Fi-signal i andra delen av huset så att den blir stark och bra. Då kommer vi använda oss av den här accesspunkten ifrån Unify. Den här sänder ut både 2,4 och 5 GHz precis som routern. Och eftersom det är routern som delar ut IP:n så blir det sömlöst mellan de här två. Så man hoppar inte mellan två olika nätverk. Så om den här nu sitter i ena delen av huset och man har en stark signal där och uppkopplad mot den här och går sedan genom huset dit du har starkare signal ifrån routern,
så kommer den hoppa helt utan att du märker av det. För du byter inte IP utan du byter bara punkt ifrån där Wi-Fi kommer ifrån. Så det är en stor skillnad ifrån repeater och accesspunkt. Just den här accesspunkten får ström igenom nätverkskabeln. Och antingen har man en PoE-switch, vilket det här inte är. Det finns rena PoE-switchar och det finns switchar med hälften hälften. Så du kanske har 4 vanliga portar och 4 PoE-portar. Men nu är det här vi har att jobba med. Så då behöver vi en ströminjektor för att få ut strömmen i nätverkskabeln. Så både datatrafiken och ström i nätverkskabeln. Och nu kanske det börjar bli lite skummigt. Så det här är en PoE-injektor och ström i den änden. Vanligt nätverk in i switchen. Så från switchen in i injektorn. Och sen får man då ett uttag med både datatrafik och ström. Så den här kommer jag klicka i. Den här kommer ligga i mediacentralen. Så den här kommer jag klicka i porten dit jag kommer sätta den här accesspunkten, vilket blir i det andra vardagsrummet. Sen har vi min Teldus som är centralen för smarta hem med bland annat Z-Wave-systemet. Så alla lampor och allting går ju via denna. Den kan jag också koppla in precis vart jag vill, om jag vill ha den i vardagsrummet vid routern eller i mediaskåpet vid switchen. Det spelar absolut ingen roll. Och den här tar vi vid switchen. Så har jag tänkt det. Och det kanske är lite annorlunda att flytta ut routern ifrån mediaskåpet, men det är just för att skapa de här två zonerna. Och just i det vardagsrummet där routern hamnar så vill jag som sagt ha uppkopplade enheter på nätverkskabel för att avlasta Wi-Fi. Så vi går igenom det här lite snabbt från början igen. Från fibertolken in i en port som är trådad bort till vardagsrummet där routern sitter. Där kopplar vi in den kabeln i WAN och sen port 1 eller vilken port man nu vill ifrån routern tillbaka till mediacentralen där switchen sitter. Så den kopplar vi in emot den och där går vi vidare till de olika rummen. De sakerna som behöver PoE, just i det här fallet bara Unifi's accesspunkt, skickar vi på ström med en vanlig injektor. Kommer byggas på med en PoE-switch sen. Styrcentralen för smarta hem, Teldus-lådan, kommer att hamna i mediacentralen, men den går att flytta runt och sätta i vilket rum man nu vill. Men den får hamna där från början och det har funkat bra. Den har ju suttit där hittills. Så nu ska jag bara montera och göra det här snyggt i centralen. Bye.
Och här då i uttag nummer 13 så har vi POW-strömkällan och datakällan till accesspunkten som kommer att hamna här någonstans. Så kanske. Och det blir ju ganska fult med en kabel som sticker rakt ut från väggen och så. Även om jag har valt en ganska snygg Cat 6-kabel som är platt. Så vi kommer att pilla bort det här uttaget. Då tar vi och klickar ur uttagen. Sedan kopplar vi in det här. Kommer ihåg vilken port det var. Stoppar in kablarna i lådan. Och sen, tyvärr var det här locket för stort, men ni förstår modellen. Att vi använder täcklock och så får gå kabeln. Får vi då smita upp genom hålet. Så ser det inte så tokigt ut. Överflödet av kabeln kan vi också skicka in här bakom dosan. Där har vi en liten kompis med. Titta. Håller på att glömma den här monteringsplattan som ska vara med. Så där, jag känner mig nöjd. Jag har provkört det lokala nätverket här nu och jag har väldigt bra täckning vart jag än befinner mig här inomhus i huset. Vi kommer att lägga till en antenn utomhus, PoE givetvis. Och jag måste införskaffa lite nätverkskabel i olika längder. Jag kommer ersätta den till accesspunkten, den vart alldeles för lång. Sen behöver jag lite andra längder för Apple TV och liknande som jag kommer köra trådat. För att min filosofi är så att ju mer man kan köra trådat, ju mer avlastar det wifi-nätverket. Och då får man ut mer utav just wifi-nätverket. Tycker du om sådana här videos, tumma upp klippet. Prenumererar du inte på kanalen så gör det. Så får vi se vad vi hittar på nästa gång. Hej då!